håller oss kvar lite grann inom forskningsfrågan och bjuder upp Anders på Höglund till på scenen som ska prata igenom forskning i siffror. Ja. Tack så mycket. Hej, Anders Höglund heter jag. Jobbar som forskningssamordnare på Barncancerfonden. Och jag ska presentera ett par av de siffror som både Per, Åke och Kerstin har nämnt här under förmiddagen lite mer i detalj. Och jag tänkte göra det genom att gå igenom främst stora höstutlysningen i september förra året. Det är den största utlysningen vi har under året och då delar vi ut ungefär hälften, eller beslutar som hälften av de anslag som vi delas ut totalt under året. Och om vi tittar på totalt alla anslagsformer som behandlades under den utlysningen så kom det in 158 ansökningar och av dem beviljades 93. Det är en beviljande grad på ungefär 59%. Och det totala beloppet var ungefär 84,2 miljoner. Det är då ganska precis hälften av de där 162,5 som vi hade delat ut totalt under 2013. Större delen av den andra halvan ligger på den stora tjänstutlysningen som är tidigare under våren som jag precis avslutat i år. De här projekten som beslutas och beviljas under 2013 börjar ju då i år. Så de allra flesta av dem här börjar 1 januari 2014. Så besluten tas året innan projekten börjar. Lite jämförande siffror. Cancerfonden delar ut ungefär 401 miljoner till forskning. Och Vetenskapsrådet då, som är den största finansiären i Sverige av forskning, delar ut 5,7 miljarder. Och nej, det är faktiskt inte en fel tryck det där, utan det är 5,7 miljarder de delar ut. Så det tar vi en bit kvar. Vi tittar också på beviljandegraden för kvinnor och män. Och där ser vi att det är i princip samma, en något högre beviljandegrad för kvinnor. Det var så jämfört av alla kvinnor som skickade ansökningar hur många beviljades. Och det var det ungefär 60% av. Så väl fördelat där. Om vi tittar lite historiskt bakåt, 2011, 12 och 13, för att se lite trender i de forskningsanslag vi delar ut, så ser vi där att antalet projekt, blåa stapeln där, ökar med ungefär 10 per år. Det var totalt 82 forskningsprojekt. Och nu har vi bara plockat ut projektanslag, planeringsanslag och kliniska forskarmånader. För det är de vi har haft under alla tre åren, så vi inte jämför olika saker. Och det ser vi att både antalet projekt går upp och beviljandegraden går också upp. Men de går inte upp lika mycket, utan man ser att antalet projekt ökar snabbare än beviljandegraden. Antalet projekt har ökat med ungefär 14% per år, medan beviljandegraden ökar från 6% och sen 7%. Så det är alltså fler men mindre projekt som beviljas, som är trenden. Och det här ser man också om man tittar på medelbeloppet av de projektanslag som har beviljats. Det är den här, de röda siffrorna där och det svarta strecket i grafen. Att medelbeloppet 2011 var 966 000 och i höstens utlysning var det på 789. Och så medelbeloppet minskar ungefär 18% på två år. Och det ser ut där som att det totala beviljade beloppet gick ner till 2013. Men det är egentligen inte sant, utan jag har tagit bort de tjänsterna som var, eller de utlysningen som skilde sig från 2013 till 2012. De här forskar-ST-tjänsterna som Åke också nämnde i förmiddag som är en stor satsning vi hade. Så lägger man på det så får man de här 84,2 miljonerna som vi nämnde. Så totala anslagen går upp. Men medelanslaget minskar. Om vi tittar på lite vilken typ av forskningsprojekt som beviljas och jämför det under de tre senaste åren. Så då har vi delat upp det i grundforskning, translationell forskning, vårdforskning och kliniska studier. Och det som är lite intressant att konstatera här är att antalet kliniska studier fördubblades mellan 2012 och 2013 ungefär. Från 7 till 15%. Vi hade en ganska låg andel grundforskning mot translationell forskning 2012, ungefär 1-2. Medan det 2013 och 2011 var ungefär lika stor andel. Och de här siffrorna också, ja, och vårdforskningen har också minskat ganska kraftigt från 2012 till 2013. Alltså nerifrån 24% till 14%, så nästan hälften. Något som också kan vara intressant att jämföra med Cancerfonden vill ungefär 54% av sina projekt i grundforskning, så betydligt mer än vad vi har. Och det är också för att vi går väldigt mycket på barncancerrelevans. Om vi tittar på vilken diagnos, här blir det mycket siffror delat upp i alla beviljade anslag i
vilken typ av diagnos som den är inriktad på. Men de allra flesta forskningsprojekt är på leukemier och hjärntumörer, som också är de vanligaste diagnoserna. Så det är ju fullt rimligt. Även neuroblastom har relativt många projekt. Vad som kan vara lite intressant att konstatera är att antalet leukemiprojekt ökade ganska mycket i förra året mot 2012. Närmare 40% faktiskt. 35 projekt mot 25 året före. Och något fler projekt också på sena komplikationer och njurtumörer. Även om siffrorna är ganska små här så det blir stor effekt. Men ändå, det är väl de trender man kan notera. Om vi tittar på projektanslagen lite mer specifikt, alltså de rena forskningsprojekten, så var det där totalt 120 ansökningar som kom in. Och av dem beviljades 65. Det ger en beviljandegrad på 54%. Och de rena forskningsprojekten utgjordes då av 53,8 av de där 84,2 miljonerna från i höstas. Och det ger dem beviljandegrad på 54%. Och om man jämför dem med till exempel Cancerfonden och Vetenskapsrådet. Det står MH där inom parentes. Det är medicin och hälsa. Vetenskapsrådet är väldigt brett. Så man har väldigt många olika beredningsgrupper. Och det är medicin och hälsa som känns mest relevant att jämföra med oss. Så ser vi att vi ligger betydligt högre i beviljandegraden. Det är alltså fler av de som söker hos oss som får pengar. Och medelbeloppet på de rena projekten. 128 000 ungefär. Och, men den här siffran tycker jag är ganska intressant. Beviljat mot sökt, 30,4%. Det är alltså så att forskarna har sökt för mer än tre gånger så mycket av vad de faktiskt får. Och så här finns det ju verkligen utrymme för att för de ytterligare medel vi samlar in. Att om vi ska bara fullfinansiera de projekt vi faktiskt beviljar nu, så måste vi dra in mer än tre gånger så mycket, eller dela ut mer än tre gånger så mycket pengar som vi faktiskt gör. Och då har vi inte tagit in de som faktiskt fick avslag. Så det finns utrymme. Rena projekten här då, har vi väldigt lika beviljandegrad mellan kvinnor och män. 54 respektive 54,3%. Vi tittar också på beviljandegraden vid anmält jäv. Det är ju oberoende forskningsnämnder som bedömer alla anslagsansökningar. Och om de har haft någon form av samarbete med den sökande så får de inte vara med och utvärdera ansökan. De lämnar rummet när den ansökan diskuteras. Och då anmäler de då i förväg. Och det skedde då i 39 fall i höstas. Och beviljandegraden av alla dem där det var anmält jäv var 59%. Och det är ju, om man jämför det med 54%, så är det en ganska liten skillnad. Och vi är väldigt glada att konstatera, för vi tycker att våra jävsregler fungerar. Och vi tillämpar samma jävsregler som Vetenskapsrådet. Och att det är en liten skillnad där på 5 procentenheter är egentligen inte så konstigt. För vi vill ju ha bra forskare i forskningsnämnderna som kan bedöma ansökningarna relevant. Och då är det också fullt logiskt att de som har haft samarbete med dem så skriver bättre ansökningar och bedriver bättre forskning. Så det är inte konstigt att den är lite högre. Så om vi tittar på vart pengarna går, vilket lärosäte. Då är den allra största delen går till Karolinska institutet. Väldigt nära här, helt på säga över bron, men vi är inte på kansliet nu, än här i Solna. De får ungefär 38% av projektanslagen. Och Lund är god tvåa på 22%. Uppsala 16%, Göteborg 9%. Och sen är det något lägre siffror på övriga universitet. Och om man jämför det här nu, att man ser då att 85% av det totalt utdelade beloppet går till fyra lärosäten. Men det är heller inte så konstigt, utan de står faktiskt för exakt samma siffra av antalet ansökningar som kommer in. Så det är inte så att alla pengar går till Karolinska, utan de har också störst verksamhet. Så det är faktiskt i relation till hur många ansökningar som kommer in. Som jag för Karolinska till exempel, 39% av alla ansökningar vi fick in kom därifrån. Och 38% av anslagen gick dit. Så det finns ingen snedfördelning i det heller. Det är väl möjligen att Lund är lite bättre på att få anslag. 22% mot 18% av de inkomna. Men det är väl den största avvikelsen. Jag ska nämna lite kort om medicinsk teknik. Det är en relativt ny satsning som vi har gjort. Det har skett två gånger. Senast den andra utlysningen var förra året. Och där finns det bara en anslagstyp. Forskningsprojekt som beviljas med max 1 miljon kronor. I max 3 år. 1 miljon kronor per år. Där var budgeten förra året cirka 15 miljoner.
Där kom det in 19 ansökningar och 7 beviljades. Det är de beviljande grad på 37%. Och det totalt beviljade beloppet där var ungefär 14 miljoner. Så det var alltså något under budget. Men där hade förmodligen nämnden bestämt sig att de som var, fick pengar skulle ha pengar. Så det är inte alltid så att man fyller upp exakt den budget, utan flyttar däremellan så att de bästa projekten får pengar. Där har vi sökt en något lägre beviljande grad, 37% mot över 50 på valstora höstutlysningen. Men medelbeloppet är betydligt högre, 2 miljoner mot 800 000. Så vi har en lägre beviljande grad här, men högre belopp istället. Och det är också en medveten strategi, för att här har vi då gått upp till 94,5 beviljat mot sök. Vi ligger väldigt nära fullfinansiering på de här medicintekniska projektet, eller projekten. Och det är också en väg att gå när man drar in mer pengar. Man har antingen en möjlighet att bevilja fler projekt med samma finansieringsgrad, eller ta de projekt man beviljar och fylla upp dem. Och det är också någonting som vi diskuterar, framtida strategin på, för hur vi ska rikta våra medel. Och lite kort då bara, framtiden för 2014. Okej, nej, vi skippar det helt enkelt. Nej? Ja, okej, jag tar det väldigt snabbt. Tjänsteutlysning jag nämnde på våren. Det här beslutades 17 mars. Och då beviljades då ungefär 62 miljoner till olika tjänster. Och de här kommer då börja 1 januari nästa år. Så det är beslutat nu med börja 1 januari. Och sen ska 15 miljoner till Medtech och i stora höstutlysningen 62,5. Och där har vi öronmärkt 2 miljoner till ovanliga barncancersjukdomar också. Det är nyheten från förra året. Så, det var det jag hade. Tack, tack Anders. Mm. Tack, en stor applåd. Och mot slutet så visar jag även talangen att du skulle kunna gå in i sportradio med det tempot. Det är imponerande, det är jättebra. Tack så jättemycket. Finns det några frågor till Anders? Vi börjar samtidigt byta datorer här uppe. Så vi ska göra det. Finns det någon fråga? Kring frågorna, kring siffrorna. Jag tycker det är otroligt värdefullt att se att vi får ännu bättre koll på våra siffror och på, och också kan se och analysera både hur vi håller oss mot olika lärosäten och mot olika, vad heter det, kön och alla sådana bitar, och se att vi faktiskt är ganska bra, och jävsregeln känns tryggt också. Så det finns jättemycket vi kan lära oss av de här bitarna.